dags för nästa silverlag. Vi såg hur de lirar här alldeles nyss med en mycket jämn match mot IFK Skövde. Så vi välkomnar fram tvåan, pojkar 99-00. Här har ni Raiders! Silvermedaljer också till Anders och t-shirt från Stegum och Hummel. Två alltså Nordic Cup på 2015. Nu är det dags att locka in en att kliva fram och hämta på golven från Jesper Konradsson. Andra försvarare, Anders! Tack så mycket Anders! Tack för den här leken av oss, ni blir upp och hem mot Skövde.